Okej då. Nu är det pappa som ska ge lite gröt. Det är för pappa. Oj då, nu börjar vi kleta då pappa ger. Ja, vi har den på underläppen istället. Men den är... Hur var det här med att du tyckte att man skulle kleta så mycket när man gav? Du vill inte ha något mer, för det är äckligt. Så tar den där. Nej, inte pappa. Inte super nice. Nästa gång kanske. Gå vidare. Lite haklapp. Oj, pappa äter. Jag behöver lite socker faktiskt. Billy äter upp sin haklapp istället. Den var godare. En sked till. Sen får du ge dig. Pappa? Ja, men ändå lite. Kanske lite sked till. Pappa. Nu börjar ni nästan inte grimasera något mer. Grötmonster. Jag tar lite. Så. Säg hej då Billy. Hej då.